Ja, okej. Okay. Ja, Jesper, blev förlust idag då mot Kings, så 3-0 i matcher till Kings. Yes. Känslan nu för er, Umeå? Vi hade hoppats såklart att kunna knipa åtminstone en match. Men Södertälje är ett jättebra lag, så det är klart att de har spelat jättebra basket alla matcher. Och allt vi har slängt på dem har de haft svar. De har aldrig haft en dålig dag där de har satt lite skott eller någonting, utan de har varit consistent genom hela serien, så att de förtjänar absolut att vinna. Tycker du att ni har gjort mycket förändringar mellan matcherna när det gäller just taktik och eller små justeringar? Ja, vi har gjort små justeringar, speciellt nu till sista matchen gjorde vi lite förändringar. När vi bara har en dag på oss mellan match 1 och 2 så är det såklart svårt att göra några jättedrastiska förändringar, men jag är ändå nöjd effort av grabbarna. Den effort de har gett mig har varit jättehög, och jag tycker absolut inte det är där vi faller. Jag tycker inte vi har något att skämmas för alls. Nej, men idag var det ju jämnt. Det var ju egentligen i sista kvarten kanske som det avgjordes mest. Ja, precis. Sen är det klart att poäng kanske rinner iväg mot slutet, men ni spelade ju jämnt hela matchen. Så är det. Och André Nilsson gjorde ju mer idag också. Precis, han steppade upp jättemycket, och även om det är tråkigt att åka ut så tror jag att det är skönt för honom att gå in i eftersäsongen här med en bra match i bagaget och sådär för självförtroendet och motivation och sådär. Mm. Hur känns det för dig som coach nu när säsongen är slut och när ni står här? Klart att det är tufft, men jag ser ändå på säsongen som ljus här mot slutet. Vi har haft en jättetuff säsong med 8 killar in och ut och haft jättemycket omkonstruktioner i laget. Så att, jag är jättenöjd att vi lyckas få ihop till slut och liksom spela ihop. Jag är jättenöjd. Och nu, vad händer nu för er? Nu ska ni landa lite grann och... Ja, vi ska ta oss hem till Umeå först och främst. Flyger ni eller? Ja, vi flyger imorgon. Så. Okay, vi ska ta oss hem och sen så blir det väl att utvärdera den här säsongen och kanske andas och vara med familjen lite grann och så sen gå vidare in i nästa säsong. Mm. Ja. Ja, men lycka till inför nästa säsong och tack så jättemycket. Yes. Tack. Tack.